Dags för match på Guldfågeln Arena i Kalmar. Kalmar tog emot syrianska nykomlingarna. 6315 tittade på. De fick se en tunn och blek första halvlek. Men det här var situationen som blev omtalad. Daniel Mendes i kampen mot syrianska målvakt Dwayne Miller som får undan bollen. Men domaren Andreas Ekholm låste för straff. Men här ser vi att han har kontakt med fjärdedomaren Martin Hansson. Och så småningom så ändras Ekholm och vi ser på reprisen att det var ett riktigt domslut. Det var ingen straff. Dwayne Miller gör ju en fin räddning där och han är ju inte på Mendes. 0-0 efter den första halvleken. Vi ser då Hansson och domare Ekholm konferera. Och sen blev det avspark också. Henrik Rydström, kaptenen i Kalmar, hade också lite åsikter. Men i andra halvlek då så skulle det så småningom bli några chanser. Tunt med sådana under den här matchen. Charbel Thoma prövade skottlyckan några gånger och det var det närmaste han kom där i 66 minuten. Annars så var det tunt framåt för syrianska. Kalmar gjorde inte heller någon stor match och hade väldigt svårt att skapa någonting. Men så småningom så skulle man spräcka målnollan. 83 minuten. Daniel Mendes är framme och där kan han göra 1-0 till Kalmar. Och då såg det ut som att hemmalaget var på väg då mot sin tredje raka seger på sin nybyggda arena. Men syrianska skulle få till en möjlighet till. Charbel Thomas andra möjlighet då i 88 minuten. Här får han bollen och sen försöker han med någon slags lobbvariant. Men Berisha kan rädda ganska enkelt. Klockan inne på stopptid. 93 minuten går vi fram till. Och då ska Kalmar definitivt avgöra den här tillställningen som inte går till historien. Det var chansfattigt och ganska tråkig fotboll. Men två mål skulle hemmapubliken i alla fall kunna glädjas åt. Och det var Ricardo Santos där på passningen ifrån Daniel Mendes i matchens absolut sista sekunder. Så spikar inhopparen för dagen, Ricardo Santos, slutsiffrorna till 2-0 för Kalmar som har tagit 9 poäng nu på 3 matcher på sin nya hemmaarena och sammanlagt 10 poäng i tabellen. Syrianska står fortfarande kvar på 1 poäng och väntar fortfarande på sin första 3-poängare i Allsvenskan. På Guldfågeln Arena idag Kalmar Syrianska 2-0.